Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och en video som jag har haft en tanke om att göra ganska länge. Jag har gjort några såna här reaktionsvideos, allt möjligt, bland annat från Overwatch första trailer när det utannonserades till stora plays, feta plays från Overwatch League-stjärnor och så vidare. Och nu tänkte jag göra en reaktionsvideo som handlar om Overwatch förstås, men som är annorlunda. Och det är, jag har länge velat gjort det här, reaktion på väldigt, väldigt duktiga cosplayers. Overwatch cosplayers. Och jag har inte riktigt vetat vad jag ska reagera på, på för video. Men nu har jag fått en rekommenderad, jag har fått en länkad till mig som ska vara stacked, som ska vara väldigt bra. Så jag tycker inte att det är mer än att vi sätter igång den och reagerar lite grann på vad vi har här. Och ska det vara den här nivån på det så är det ju... Oh my god. Där, det är ju voice acten till Reinhardt det där. Alltså shit. Alltså engagemanget, alltså det måste ju vara dyrt också det här. Oh my god. Metrizy. Åh, det är så coolt. Alltså, vilket engagemang alltså att göra. Alltså, jag vet att jag sitter tyst nu, men vad ska jag säga? Det är superhäftigt. Och den fälls upp också. Alltså, jag fattar inte hur de kan göra det där. Alltså, såna arbetstimmar som måste läggas ner på det där. Det är ju hur coolt som helst. Det där, alltså det hade ju räckt med en vanlig liksom dress om man bara hade det där. Men nu den kan skjuta och kan fälla upp grejer. Det här är liksom next level typ av sån, alltså vilka arbetsinsatser. Så alltså, shit. Det är så coolt. Kolla håret på Soldier sen om vi får se det igen. Hela den gråa frillan. Alltså, oh my god! Alltså, jag skulle vilja att de bara visar hur mycket tid de har lagt ner. Att det kommer upp i hörnet så här, bla bla, timmar. Vilka eldsjälar, alltså det är helt vansinnigt. En nanoboost på den där, sen han hemma. En boop. Den obligatoriska boopen. I London, vad passande. Alltså jag vet att jag borde säga mer saker, jag borde reagera mer. Men min tystnad är en reaktion i sig. Den där Bastion jagade en baby diva. Vilken savage. Alltså gå runt i en Bastion suit en hel dag. Ja, det gäller bara att hitta en Graviton Surge så kan du ulta, Hanzo. Rakt in i den. Nej, det hjulet snurrar. Oh my god. Vad snyggt. Den där är superball ju. Junken. Alltså mig. Alltså det är... Jag är imponerad. Alltså han har säkert gjort den här. Nu vill jag se turreten här. Vi får se den. Nu fick vi inte se den bara för det. Nu får vi se. Alltså det där måste ju vara liksom man bara suttit och meckat och grejat. Och, alltså herregud. What? What? Vad är det där? Hur har man gjort det där? Det ser helt... Men kanske... Jo, den kan röra sig lite. Men coolt.
Orissa, jäklar, den var ju fyndig. Orissa online. Superchargen med sig. En sån skulle jag vilja ha i hyllan, den superchargen. Jäklar! Det ser helt sjukt ut. Det ser vansinnigt ut. Nu är det dags för lite road-öga. Undrar vad han har för hook accuracy. Winston, what? Oh, ja, det där var ju... What? Mycket bättre än vad jag hade förväntat mig att man kunde Winston cosplaya liksom. Nu har vi ju Graviton Surgeon här. Det är bara att hämta Hanzo så har vi en teamkill. Alltså det där, alltså det ser ju så legit, alltså det ser så coolt ut. Lucio. Sick, alltså det där ser ju ut som, så där föreställer jag mig Lucio att han ser ut. Det där är Lucio liksom, det är... Ja, han kommer klutch res. Det där var innan hon blev justerad. Nu kan hon inte resa så där. Eller hur? Åh, herregud! Men det där är ju Blizzards egna. Så där. Men det där ser ju ut som Moira. Det där är helt sjukt ju. Men det där är ju något de hade på BlizzCon. Men det där är Moira. Straight up. Det där är Moira. Helt vansinnigt ju. Alltså det där är... Det är ju som att de har en mask på sig. Sluta! Sim. Shit, vad den ser detaljerad ut. Senjaters. Vad märkligt det är att se Senjata stå på sina fötter. Ja, jag vet, alltså det känns som jag bara satt och, jag vet inte, gapade, tappade hakan, så här, flåsade i micken. Det känns som jag inte sa så mycket, men vad ska jag göra? Jag var superimponerande. Jag har ju varit på massa events och sånt där det har varit cosplayers och sånt, och det har alltid varit imponerande. Men det här var next level typ av cosplay, kändes det som. Det såg ut som folk hade så här, låst in sig i en verkstad i ett halvår och bara jobbat frenetiskt på sina kostymer och sånt. Det var superimponerande. Och det får vara allt för den här videon. Jag tyckte det var en supergrym video att reagera på. Och kom jättegärna med fler förslag på videos jag kan reagera på. Som har med Overwatch att göra. Så jag vet att ni har alltid jättebra förslag. Fortsätt komma med dem i kommentarerna. Så får det här vara slutet på den här videon. Så syns vi snart igen i en annan video. Toodles!